The Lone Ranger, en film som är regisserad av Gore Verbinski. Det handlar då om, eller, det är en ny filmatisering då om The Lone Ranger. Det handlar om då John Reed, hur han då går från att vara lagens man, advokat eller jurist till att bli då den maskerade brottsbekämparen. Och det här utspelar sig då under Vilda Västern eller slutet på 1800-talet. Det har gjorts väldigt många filmatiseringar om det här och serietolkningar och framförallt och så även då radioprogram då tidigt 1900-tal. Så det är en väldigt liksom, populär karaktär att ha med på vita duken. Och nu är det då Disney då som har producerat det här. Gore Verbinski har bland annat då regisserat de tre första Pirates of the Caribbean-filmerna. Och det märks ju, kan man ju säga. I rollerna ser vi bland annat då Armie Hammer och Johnny Depp. Filmen handlar ju då om, ja, man får se helt enkelt hur Armie, eller John Reed, ja, blir då den här maskerade hämnaren. Och till sin hjälp då så har han en indiankrigare då som heter Tonto som spelas av Johnny Depp. Den här filmen hade ett jätteproblem och det största problemet tycker jag är att det känns inte som att de vet riktigt vilken publik de riktar sig till. Alltså för det första så... Om man är så pass liten så att man tycker om de här, det här dåliga manuset, de här dåliga replikerna. Ibland, under en pistolduell eller eldstrid så kunde de stanna upp och titta på den och säga du, min mask sitter snett. Och driva med det. Och om man tycker sånt är kul så är det okej. Okay. Men sen så även så var det så pass... Det var ganska mycket backstory och det var inte komplicerad handling, men det var ändå ganska mycket handling och det var mycket som knöt an till vad karaktärerna hade varit med om tidigare. Så det var ganska så här, inte långdraget, men jag bara känner att om man tycker att de här tråkiga one-linerserna som blir så jävla barnsliga är roliga så tycker man inte, kommer man tycka att det andra är för långtråkigt och lite sekt. Däremot om man tycker att de här backstoryn och bakgrundshistorierna och de här lite twistarna som var är bra så är man på tok för gammal för att tycka att de här one-linerserna är roliga. Då blir det alldeles, alldeles för barnsligt. Så på grund av att det var ett mishmash på det sättet så upplevde jag den här filmen som ganska seg och framförallt då som en ren och skär barnfilm. Vilket jag tycker är synd, för filmen kändes dyr i sig. Alltså den var påkostad, fotot var snyggt. Johnny Depp är ju en duktig skådis även om han här då gjorde liksom samma karaktär Jack Sparrow som han gör då i Pirates of the Caribbean-filmerna. Och Armie Hammer, han var ju lite sådär överspelad och lite tråkig som karaktär. Men filmen hade kunnat bli så oerhört mycket bättre om man hade nischat sig mer och liksom beslutat sig för att göra antingen då en barnfilm eller en alltså över 15-årsfilm. Betyget blir 2G, alltså undergodkänt, för att det var ingen höjdare det här. Sen var det på tok för lång också. Alltså att sitta i dryga 2 timmar och titta på någonting som inte riktigt vet i vilken riktning man vill ta det, det blir alldeles, alldeles för segt för mig. Men när den går på tv om ett par år så ser den om du känner för det.